Nyhetsmorgons valvaka rullar på som värsta ångloket till det. Ja, men det kan man väl säga. Marcus Oskarsson, du är ju verkligen lokförare i detta ånglok. Berätta, jajamensan. Vad har du på gång nu? Ja, här har vi ju faktiskt Vita huset. Ja. Och det här är alltså imorgon bitti om några timmar. För USA är det ju imorgon bitti om en litet tag. För nu ligger ju Donald och Hillary förmodligen och sover här snart. Ja. Och frågan, ja, de festar nog på i alla fall. Den ena sörjer den andra firar. Ja. Men ja, jag förstår vad du menar. Champagne. Ja. Så snart ska i alla fall Donald då, ja, han får ju vänta till 20 januari. Mm. Men han börjar väl redan nu förbereda sig lite grann. Och frågan är då vad det är för uppgifter som väntar Donald när han kommer till ovala rummet. Och nu är det lite tävling här, för nu ska vi se om ni kan lista ut vad det är för vallöften här som han har varit ute och pratat om. Va? Muren. Ja. Muren mot Mexiko. Vi tog det direkt. Muren mot Mexiko. Mm. Det är ett av hans tyngsta vallöften. Det här ska ju levereras. Men jag tror att det här blir väldigt tveksamt. Hur ska han få Mexiko betala för den dessutom? Ja, good luck. Det kommer ju inte funka. Sen har han ju, off the cuff som man säger i USA, liksom utanför micken, sagt till New York Times att nej, men jag menar inte riktigt det här. Det kommer inte bli någon mur. Men det vill han ju inte kännas vid nu. Men jag tror att han kommer bli tvungen att biffa upp ordentligt här i alla fall gränspatrulleringen. För han har ju talat mycket om det. Så det tror jag att han kommer, ingen mur, men han kommer göra en massa andra saker för att få bättre koll på gränsen där. Mm. Sen kommer vi till nästa vallöfte. Det här kanske är lite svårare att lista ut vad det kan handla om. Jag gissar på frihandel. Precis, mitt i prick, Jesper. Frihandel. Och där är väl det kanske en av frågorna som oroar omvärlden mest. Mm. I och med att det här handlar ju om att minska på handel. Tullar och restriktioner gentemot omvärlden. Och det är ju det som kan drabba Sverige kanske allra mest. Det hörde vi Ann Linde om här innan, EU och handelsministern. Precis, och där är ju min definitiva bedömning att tullar, handelsrestriktioner, mindre frihandel, det skapar inga jobb. Det skapar ingen förbättrad ekonomi. Det försämrar ekonomin och det försvinner jobb. Och jag tror inte faktiskt att Donald Trump kommer leverera det här. För han kommer inte få med sig sin kongress på det här, tror inte jag. Utan han får hitta lite andra lösningar istället. Beror det på att det republikanska partiet är splittrat? Ja, de är splittrat i den här frågan. Det är lätt att säga det när man kampanjar att frihandeln ska vi slå ner på. Men när de sätts och tittar på detta så drabbar det jättemånga arbetsplatser och företag runt om i USA. Så det tror jag inte funkar. Men då kan man hitta lite andra lösningar. Att vi lägger in mer skydd för arbetarna. Man kan ta in miljöfrågor, kanske Hillary hade gjort. Få se vad Trump hittar på istället. Men minskad frihandel tror jag inte på. Nej. Och vad har vi här för någonting då? Nästa vallöfte. Hur är stämningen i USA? Ja, just nu är den väl väldigt splittrad, ja, kan man väl säga. Precis, och så här har det ju sett ut också, den här var lite lurig, så har det sett ut under valkampanjen. Alltså till och med slagsmål mellan Trumps supportrar och Hillarys supportrar. Mm. Han måste ena nationen. Mm. Det tror jag blir en väldigt stor utmaning. Och det var ju också det han tryckte extra mycket på i sitt första tal efter att det var klart. Och det kommer han få trycka på nu, tror jag, till och Jesper, alltså i månader. Mm. Du tyckte ändå att det var ett bra första tal ur den aspekten, att han manade till enande och sådär. Ja, jag tyckte det var ett bra tal. Mm. Elaine Eksvärd är på ingång här i studion och hon kommer snart att analysera det talet. Innehållsmässigt menar jag då. Ja. Sen har vi det här gänget. Vad är det här för filurer? Filurer? Ja, vad är det för person? menar du amerikanska kongressen? Just det, kongressen. Och där är det ju stor seger för Donald Trump. För republikanerna har ju tagit både representanthuset och senaten. Då får han ju mycket lättare att få igenom sin politik. Mm. Men så har vi John McCain. Vi har en hel del som inte är så förtjusta i Donald Trumps politik och inte Donald Trump som person heller. Så det är inte säkert att det blir jättelätt bara för att det är republikaner. Mm. Nej, men precis. Det är ju den där jättesplittringen i det partiet som vi pratar om. Ja, ja, men det är det ju. Ja. Och Trump har ju inte varit någon som har lyckats ena tidigare. Vad har vi här för någonting då? Nu åker vi ut i världen lite grann. En atombomb. Exakt. Det här handlar lite långsökt, men om Syrien. Alltså om världskonflikterna runt om i världen. Mm. Donald Trump har ju sagt att på 2 veckor var det väl, så ska han fixa Syrienfrågan. Good luck, säger jag bara. Det kommer ju aldrig fungera. Mm. Så det ska bli väldigt intressant att se vad han ska hitta för lösningar här. Möjligtvis att en atombomb är det enda som kan lösa det, var det någon som sa innan på Twitter. Det kommer naturligtvis inte bli av, men här kommer han ju möta på verkligheten. Och då tror jag det är jättebra att han har med sig Mike Pence, hans vicekandidat, som är mycket mer insatt i utrikespolitik. Och det medger ju också Donald Trump att jag kan inte utrikespolitik. Mm. Därför måste jag ha mycket stöd i kongressen.
Och därför tror inte jag att det kommer bli någon jättestor kursändring inom utrikespolitiken. För jag tror inte att hans parti kommer tillåta det. Nej. Sen har vi sista frågan. Det går inte så bra för honom enligt din framtidsanalys. Jag tror han får mycket svårt att genomföra många av sina vallöften. Mm. Sen tror jag inte att hans väljare kommer bli så jätteupprörda. För de har inte koll på hans vallöften. Han har inte pratat så mycket om sakfrågor egentligen. Däremot har han nog koll på den här frågan. Ja, han sa ju det att hon skulle fängslas om han vann valet. Och det är nog ett vallöfte som Hillary. Man rekommenderar honom att inte infria. Mm. Då kommer han att splittra landet ännu mer. Så man kommer ju upptäcka här liksom muren, frihandel, lösa Syrienkriget, Hillary in prison. Det kommer ju inte bli något av de här sakerna, om ni frågar mig. Mm. Kongressen, ja, där har ju goda möjligheter. Vad han nu ska genomföra, det är ju ganska okänt. Ena nationen, det tror jag blir en stor utmaning för Donald Trump. För vi har ju inte haft någon tidigare kandidat i världshistorien i USA som har varit så burdus och splittrande under valkampanjen. Mm. Ja, vi får väl se. Det återstår att se. Framtiden kommer att utvisa hur det blir. Vet du vad du ska få göra nu, Marcus? Sova, hoppas jag. Ja. Fast innan det ska du få en kram här. Du har gjort ett sånt fantastiskt jobb. Sen 17:45 igår eftermiddag så har du varit här och hjälpt oss med att hålla koll på siffrorna och analysera. Och vet ni vad? Jag längtar till nästa gång om 4 år. Det har varit så fantastiskt spännande den här resan under valkampanjen och valvakan här i USA. 4 år, det går snabbt. Då är vi där igen. Det har gjort ett strålande jobb. Men vi ses ikväll redan, tror jag. Klockan 23 faktiskt. Att, ja, då har vi ett specialprogram. Men du, hem och sov nu. Ja. Så gott, Marcus. Ja. Tack så mycket för idag.